Tjena! Otto här. Det är början av juli och vi har precis gått in i sommar- och semestertider. Men det betyder också att vi börjar närma oss rapporteringen av Q2. Och eftersom jag då har lämnat trygga anställningar bakom mig för att köra aktieanalys på heltid, så har jag också en del nya följare som inte är helt bevandrade i hur jag tänker kring mina investeringar. Så då tänkte jag köra en rad klipp inför Q2-rapporteringen där jag pratar just om min metodik och mina tankar kring de här bolagen som jag bevakar. Det vore ju trevligt om du hängde med på det, så vi kör. Innan vi kör är det några saker som är extra viktiga. Följ mig gärna via det fria nyhetsbrevet. Klicka in på hemsidan, anmäl dig där. Ta också del av min policy som handlar om ansvar, transparens och hur jag jobbar med analysen. Jag ger ju inga rekommendationer utan jag tänker högt. Så att se det som adderat värde till din egen analys. Och sen är det du själv som måste vara påläst och fatta dina egna beslut. Med det sagt, nu går vi till analysen. På hemsidan kan man utläsa att jag bevakar 19 bolag för stunden. Och det går också att utläsa då att jag har 7 av de här bolagen i portföljen. Vill man följa bevakningen av respektive bolag samt veta vilka bolag jag är investerad i, så behöver man teckna premiumtjänsten. Men eftersom det här är vägledning så ska vi faktiskt gå in och titta lite bakom kulisserna för att också se hur jag jobbar med analysen i respektive bolag. Vad passar inte bättre än att utgå från den rapportperiod vi står inför? Den är ju ganska utspridd i termer av när bolagen rapporterar. Med start för Plaid här då redan den 9 juli. Och sen får vi vänta ända till slutet av augusti innan de sista bolagen jag bevakar har rapporterat. Om vi går tillbaka till just Plaid och även tittar på Mips, så är det 2 bolag som jag bevakar för att ha en benchmark. Och de är ganska intressanta ur en benchmarks perspektiv därför att de har gjort fantastiska resor. De har haft stark tillväxt med hög lönsamhet och de har utifrån det följt en uppvärderingskurva i relation till finansiella nyckeltal. Och jag är inte investerad, kan jag avslöja, varken i Plaid eller Mips. Därför att min modell går ut på att hitta den här typen av bolag innan de uppvärderas. Samtidigt så vill jag veta vilka multiplar, det vill säga vilket värde vid varje enskild tidpunkt har ett bolag utifrån hur de presterar. Och då blir Plaid och Mips väldigt intressanta att se då utifrån värderingsmultiplar. Och här kan det redan börja bli krångligt för den som inte är bevandrad, men du har säkert hört saker som P/tal och så vidare. Men om vi ska göra det väldigt enkelt, om du själv ska köpa bolaget, hur många år tar det innan du har gjort break-even på din investering och börjar tjäna pengar på riktigt? Det är väl ett väldigt förenklat sätt att se på den här typen av nyckeltal. Och då ska vi här titta på Plaid och Mips som exempel utifrån då hur värderingsresan kan se ut. Och ta Plaid på den här bilden som har växt lönsamt och värderas då ungefär till en värderingsmultipel på 40 årsvinster om man tittar på rörelseresultatet på skuldfri basis. Så det här säger ju någonting om hur marknaden då värderar ett bolag som växer lönsamt likt Plaid med en viss lönsamhetsmarginal med goda utsikter framåt och att bolaget då hela tiden växer in i sin värdering. Och den här typen av benchmark blir ju väldigt viktig då när man tittar på andra bolag utifrån vad de har för förutsättningar att göra samma resa. Vad är en rimlig värdering vid varje given tidpunkt? Och det jobbar jag otroligt mycket med. Så vi ska titta på ytterligare ett bubbeldiagram för att förklara då vilka bolag jag letar efter. Ja, ta med er bilden av Mips och Plaid och så tittar vi på den här bilden som då rör andra bolag som jag bevakar. Och vi börjar längst till höger. Då har vi Swedencare. Swedencare var ett av mina första case som jag fångade tidigt och innan förvärvsresan och det stora genombrottet.
Och då var de längst nere till vänster, det vill säga de var lönsamma när de gick till börsen, men det var ingen större omsättning. Och de hade en ambition framåt. Och den resan blev ju flera 1000% upp till toppen. Och sen har det fallit tillbaka lite, men utifrån börsintroduktion och när jag klev in i det här så har det ju varit en 10-bagger. Alltså 900% eller 10 gånger insatsen. Och det är den typen av bolag jag letar efter. Och då kommer vi ner till det här området till vänster. Där ligger en massa småbubblor av bolag då som skulle kunna bli någonting. Problemet här är ju att det här är förenat med otroligt stor risk. Det här är bolag som behöver kapital, det är mycket som behöver gå rätt, de har en massa beroenden, de måste bygga en organisation som klarar av sin resa. Det gemensamma för de bolag som jag hittar och bevakar är att de har en skalbarhet, de har en global affärsidé, de är svenska bolag noterade på svensk börs, vilket gör det enklare att läsa rapporter och följa det, men ambitionen är global. Huruvida de här bolagen kommer lyckas eller inte, det är ju det jag försöker analysera. Hur går det? Jag har också då en liten reservation för hur farligt det här är. För ute till vänster har jag ett markerat område i rosa som jag kallar hypezonen. Om ett bolag uppvärderas utan att ha ökat sin lönsamhet så beror det oftast på att bolaget är i någon typ av hype. Och då kan vad som helst hända med värdet. Och jag gissar att många av oss någon gång har köpt tryck på hype-knappen. Det vill säga vi hör om ett bolag men vi har ingen aning om bolaget faktiskt levererar någonting. Eller hur långt de har till att realisera sin resa. Och då bevakar jag även om ett bolag eventuellt går in i för mycket hype. Om det är läge att ta en vinst eller om det är reellt det som håller på att ske. Så i min bolagsbevakning, då ser ni här ett urval av bubblor och min tro och förhoppning då är att flera av de här bubblorna ska flyttas åt höger, det vill säga att rörelseresultatet ska öka över tid. Och normalt är det så att när rörelseresultatet ökar över tid så kommer också en uppvärdering. Den här bubblan kommer stiga uppåt. Minns igen den här Plaid-affären som visar 40 årsvinster ganska kontinuerligt de sista åren. Och kan ett bolag då växa lönsamt så kommer de att följa en uppvärderingskurva och därav den här benchmark-analysen. Så jag jobbar otroligt mycket med mina bubbeldiagram, läser rapporter och försöker förstå om bolaget då är på rätt väg. Och om det är så att kapitalet är en risk i sig, för att då har vi också en jätterisk för utspädning eller att det blir en dålig investering. Så det här förklarar lite grann hur jag jobbar med de här bolagen. Det jag också gör i mina innehav är att jag försöker estimera då en potential framåt utifrån vad bolaget har vunnit för affärer eller gett för utsagor. Och så försöker jag omsätta det till en framtidskurs eller också förstå lite grann vad jag tycker att bolaget är övervärderat så att jag inte trycker på köp och riskerar hamna då i en situation där vi är inne i en hype-period. Jag jobbar mycket med prognoser också och sätter in det i mina bubbeldiagram för att se om bolagen då levererar utifrån mina förväntningar på det här bolaget. Och så jämför jag det även med uppdragsanalytiker. Det finns ju banker och analyshus och så vidare som bevakar bolag antingen genom att man får betalt för att göra det eller så gör de det för sina kunders räkning. Och då kan man ta del av andra analyser och se hur man ligger själv i relation till de analyserna. Så allt det här väver jag samman för att skapa mig en helhetsuppfattning. Det jag verkligen försöker göra är inte att vara bias. Alltså jag gifter mig inte med bolagen. Det är bolagen som ska leverera. Det är inte så att jag behöver försvara bolagets prestation. Så att jag kan vara både kritisk och positivt inställd. Och agera då i min portföljrotation utifrån vad jag ser händer i bolagen. Och det är väl också en del som jag skulle vilja beteckna som en del av min personliga styrka i aktieanalysen. Att jag följer min modell. Jag är modellstyrd istället för att vara emotionellt engagerad i bolagen. Och det har hittills i alla fall visat sig vara bra då. Ja, så det här ger ju en liten bild av hur jag jobbar med mina analyser. Och under nu Q2-perioden så kommer jag att uppdatera efter varje rapport. Jag kommer också givetvis inför rapport och ha en take på vad jag tror om bolaget. Och det kommer man kunna se i klipp här framåt.
Och sen behöver man följa min premiumtjänst för att få ta del av utfallet i rapportperioden om hur jag ser på utfallet framåt. Så jag hoppas att du vill vara med på den resan. Är du intresserad så titta in på hemsidan, läs min policy och hur jag ser på ansvarsfrågan. Viktigt att man är intresserad själv, är påläst och använder mina ord som en krydda till den egna analysen. Inte någonting man bara följer utan att förstå varför. Så att den typen av följare är också de som är väldigt lyckosamma. Och jag får in väldigt många tips på bolag som jag screenar hela tiden från min följarskara. Jag har också i mina ögon satt en ganska låg prislapp på det här. Det är inte så att det är intäkterna från följarbasen som är kärnan i det här. Utan jag har kostnader för det jag gör. Jag har en plattform den vilar på. Och då vill jag gärna ha täckning för de kostnaderna. För det jag gör är att jag tänker högt och delar med mig. Och det borde det ha ett värde i sig. Men det är ju på börsen som jag gör förhoppningsvis då den avkastningen. Som gör att jag nu har kunnat gå från det traditionella yrkeslivet och trygg anställning till att köra eget. Så häng med på resan om du finner det intressant. Tack för att du har lyssnat. Hoppas att vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej!